Det kom på stopptid Arda Turan 92 skriver vi. Fantastisk vändning från det turkiska laget. En aggressivitet som Schweiz besatt i första halvlek, den glädde över till turkisk favör. Jag tycker bytet med Besenturk är det avgörande. Det möjliggjorde ett längre spel för Turkiets del, och det möjliggjorde också ett inläggsspel som blev framgångsrikt på det som gav ett läge.